Vi har tagit ena delen av Zlatans rötter. Det är på sin plats att vi även tar mammans. Alltså när vi ändå är i krokarna vore det väl en skam att avstå. Nu har vi då tagit oss upp från Split till en plats ganska nära Zadar på den kroatiska kusten. Men vi har tagit oss lite längre inåt landet till ett par byar som vi ska förhålla oss till som heter Prkos och Skabrnja. Och det här är väl inte världens mest omsusade plats på jorden, men ifall man har hört talas om den, då är det nog på grund av det som hände under kriget, då Skabrnja dessvärre blev föremål för en av de här vedervärdiga massakrarna där civila mördades i drivor. Uppemot 70 civila som fick sätta livet till här när den serbiska armén drog fram. Sen så gick krigets vågor och kroaterna kom tillbaka och liksom det var lidande på alla sidor. Men även här är liksom det en helt central del av historien och berättelsen. Det sitter ju kvar i dem alla. Men vi har ju faktiskt sett till att få kontakt med några av de släktingar till Zlatan Ibrahimovic som fortfarande bor här. Och vi har redan nu förstått att saker som vi tidigare hört och trodde oss veta kanske inte är exakt så som vi har uppfattat det. För i Zlatans bok står det till exempel att hans mormor Ika, att hon dog under en av de här offensiverna. Men det säger familjen här, alltså Zlatans morbror, Zlatans kusin, att nej, men riktigt så var det inte. Vår familj tvingades fly, vi tvingades lämna vårt hem, åka ner till kusten. Och ett tag efter det, ja då dog mormor, men det var av en stroke, det var inte av serbiska granater. Och det är sånt vi är här för att få reda på, för att få höra talas om och lära oss av. Just, ja men hur är det egentligen med den del av Zlatans familj som kommer härifrån? Den del som hans mamma då, Jurka Gravic, kommer ifrån. Precis, vi har ju bekräftat att vi ska träffa några släktingar. Ja. Men när vi tittar här över vyerna, då ska vi hitta dem. Ja, men nu är vi ju då ovanför Skabrnja som är liksom huvudbyn i byklustret. Men så finns det en till by där nere som heter Prkos. Och Prkos betyder typ ja, men de trotsigas by. Där går man med raka ryggar och där skyr man inte en konfrontation. Och det är i Prkos, ja men det var där som Jurka Gravic föddes. Det är där hennes bror, Zlatans morbror, fortfarande bor kvar. Det är även där som Stipe bor, Zlatans kusin. Och det är i första hand Stipe vi ska ner på slätten, på åkermarken för att prata mer med. Man är inte osugen att träffa Stipe. Det ska bli ett nöje att träffa Stipe, men ja, förväntningarna är ju höga på en Zlatan kusin. Så vi får väl se om han har karaktär och personlighet nog för att leva upp till dem. Zlatan? Yep. Ovo me ovdje Mate. Ovo me Mate Jurka. Mate Jurka. Ovo sam ja. Ovo je... But that's Zlatan? Ne, ne, ovo je Zlatan. Ah, over there. Ah, okay, okay. That's you. Yeah. So did they ever play football with Zlatan as kids, or did they do different things? A to igra je on, to je radilo, to je radilo čudo, to nema, to nije mira ima nikad. Njegova je mate bila kao muško. Okay. Moj čača se boja nje kad bi... Njegova mate kad bi odovlen krenula. She would start from him and his mother. Konjin i Karan. Kočijom, kako već. Ljudi bi uprkos 100 kilometarima zatvarali dicu u kuću da ih ne potare. And when the war was here, did he live Navalija or where? Ja sam bio za vrijeme rata u Novalji, kod moje tetke, kad je baba umrla, onda sam ja došao u Novalji kod moje tetke. Smo spavali.
u jednom krevetu. Ja, moja mate i moj dido, ovaj vidiš. Okay, you told us that Jorka came back here to the village after the war, and then something happened that is the reason why you don't have any contact with Zlatan today. I onda je ona bila tu kod nas da bi mom čači rekla za te svoje prve dvije čeri, kad je moj pita čača što je s njima, ona je mu je rekla s tim da ne smije nikome ništa reći. I kad je Jurka išla na avion, vozila je tetka ova Ljubca i njen muž i moj čače na avion. I onda su stali na ručak i onda je moj čača rekao što je bilo s tim čerima, jer mu ova tetka iz Galovaca nije dala mira dok ne reče. I onda ti je on... I tu su zapravo nekako... I da bi drugi put došla to kako sam ti rekao, i onda ti... Ona odlazi u Galovce i ona je trebala doći onda još jedan put tu kod nas. Ona je otišla ča iz Novalje pravo za Švedsku. Moj čača je zva u Novalju i pita zašto nije Jurka došla. A oni su rekli da je se njoj žurla, oni su izmislili priču i da se nje... Onda se više Jurka na mi nije javljala. Ni na telefonu? Ništa. Onda ti Zlatan dolazi u Novalju. Iz Novalje dolazi u Galovce kod tetke Ljubce. Znači, on se sića ove kuće i pita di je kuća od mog ujca. I oni mu ga uopće nisu htjeli dovesti tu da on to vidi. I onda se Zlatan vraća u Novalju i tamo je nastao nered. E, kao ono, nije tigre za Hrvatsku, ovo, ono, ovako, onako. Oni njega nisu zvali, a oni su njega kao napadali da on nije htio doći igra za Hrvatsku. I kako se to završilo? Ništa, on je otišao i to je to. Onda dolazi Zlatan igrati iza Nove godine, iza Stipanje, Dinamo i znači Paris Saint-Germain. I onda sam ja nazvao jednog čovjeka koji sam ja dobar u Zagrebu. I onda mi je on riješio da se moj čača vidi sa Zlatanom. On je rekao ja ću riješiti da tvoj čača dođe do Zlatana, a hoće li se on s njim tit pričat, neće pričat, ja to garantirat ne mogu. I onda sam, ja kad sam došao u Zagreb, njega nazva. I tata, koji je što u Zagreb? Ja i čače. I onda sam, kad sam došao u Zagreb, nazva čovjeka i kaže kad uđeš unutra, samo na recepciji, reci ko ti je rođak i da sam te ja posla i oni će te spojiti s njim. I kad smo mi, kad sam ja došao tamo i to sve tako pozva, oni govoru kao Zlatan Ibrahimović, ti je rođak, ja kažem je, on kaže, ništa kaže, sad ćemo to njega zvati. S tim da je sad tri puta gore, ali nisu puštali oni njihovi tjelohranitelji da on može proći. Jer on je tu bio među važnim igračima. I u hotel kad uđeš, onda ti imaš ovako ti stoju, znači sve ono staju se. I stavio se onaj konop da ne može niko od lifta prići. I on je mog čaču puštao da side kod lifta. Koga je pustio? Ovaj, iz hotela. I onda im je ovaj privodio da je to od Zlatana ujec. I kad je se sa Zlatan na kraj spuštao, i kad su mu oni rekli da mu je to ujec, on je rekao da on ne prizna, samo je pogleda ga, evo ovako ga samo pogleda i produže. I ništa rekao? Ništa. Ništa. I on je produžio i s tim da je ovaj se nije viro, nije mogao doći sebi, taj šef hotela, koji je voditelj hotela, nije mogao doći sebi, nego je otišao ponovo da mu reče da mu je to ujac da ga čeka. S tim da je on rekao da on ne prizna nikakav rod u Hrvatskoj, da on nema roda u Hrvatskoj. I kad je on, su oni znači prolazni, u autobus da idu na trening. Ja sam njemu rekao, ali ovo je jako bitno, da ja tu nisam došao zbog njegovih para, nego zato što smo mi rođaci i što smo dica bili zajedno, vidiš, na ovoj sliki. I da je on čovjek koji nema karaktera. I to je sva priča što se tiče Zlatana. Znači, jedini krivac u svoj toj priči što Zlatan nikad nije došao,
je moj čača koji nije, što je reka, što nije smije reći. Da, da, i on je temperamenta, on je temperamenta karaktera na nas. Jer u onom trenu prezidenta, kad je on tako izjavio, ja se bio spreman potući s njim, samo zato što je tako izjavio, da koliko sam bio ljut i, ne, i pogođen s tim. Jer, jer na min, osobno mene, ne trebaju pare. Ničije. Ja ne krivim Zlatana. Ja bi isto na njegovom mjestu postupio. Jer kad je bio ovako mali, nije ima što isti što je napisao u knjigi. To je istina. A sada bi svi oni njega za rođaka. Sad kad ima pare. Jer oni nemaju čiste namjere. I to niko nije kriv. Nego te tetke što su to tako ispričale. I što je moj čača njima reka, što nije smija reći. Would you like to contact Zlatan now to try to mend things, or is that not gonna happen? Bi. Samo da raščistimo, da vidimo u čemu je problem i što on to više vridi od mene. Što on više vridi od mene ili u čemu je on to vridniji. Ako on misli da su pare vridne, evo, ja sad, ako ćete vi to objaviti, ja ću mu dati za gorivo ili za avion, ne da ga doveze u Zadar. Da, gledao sam. Najviše mi ono paše kad je tek počeo igrati, to nikad ne zaboravim. Kada mu je, ne znam, Mihajlović koji mu je rekao srpski igrač da mu jebe mate ustašku. Kada ono odlipio, onda mi je to najdraže bilo. But was he a sportsman himself, Stipe? Did you play sports? Ja sam se najviše bavio sa Zlatan, bez nogometa. Sa čim? Najviše sam bavio se sa to se tu kao uvijek, inako kao Zlatan i uvijek probleme pravio. Zašto? A zato to je tako bilo. Dobro, mislim, znam. To je tako. To je tako krv bilo, ono. So, you can see similarities with your mentality and Zlatan's mentality on the pitch. I vidim sličnosti i kad bi tu sada mi došli ja i on u priču. To je bilo jako oštro na početku priče. What's life like in Pirkos for the people living here now? What kind of life do Stipe live? What does he do? Čime se baviš, pita kako ljudi žive danas. Bolje nego vi u Švedskoj. Better than you in Sweden. How? Zato što malo radimo i malo, a dobro živimo. You drink whiskey on Monday. Ne, u morgen i uvečer i kako da ćeš pijemo. Radimo 3 mjeseca preko sezone, kad dođete vi turisti, uzmemo pare, a ovo drugo samo spavamo. Det är en förmiddag med kusin Stipe som man inte kommer glömma. Nej, det sätter ju spår att träffa kusin Stipe. En jäkla lirare med whiskyflaskan nära till hands på ett sätt som vi välkomnar och uppskattar. Det är liksom jättetrevligt, jätteintressant att höra honom berätta hela historien om sin familj, om sin släkt, om deras närvaro här i Pirkos. Och den berättade han ju, den sträcker ju sig hela vägen tillbaka till 1940-talet då hans farfar Mate, Zlatans morfar Mate, kom hit från den kargare jordmånen uppe i bergen. Han kom hit för att liksom säkra bättre skördar. Och väl här träffade han sin första fru som tycks ha varit en riktig cowboy. Liksom glider runt här på hästryggen med en pistol i hölstret för att skydda sig mot stråtrövare och boskapstjuvar och annat lösdrivande folk. Och det kanske kan låta som någon form av lustighet, men det var ju i allra högsta grad på riktigt, för hon stupade ju tydligen till sist från av en kula från en av dessa boskapstjuvar.
Så det var ju på ett sätt då en tragisk början på familjens liv här i Pörkers. Men de slog sig ner, fick fart på odlandet, utvidgade familjen, barnen kom och en av dem var ju då Zlatans mamma Jurka som också tycks ha varit en ung tjej med tryck. Verkligen. De drar ju liksom historier här om hur liksom grannarna låste in sig när hon skenade fram på häst och vagn för att hon inte tog några fångar längs vägen. Hon tittade sig inte om över axeln utan framåt. En kvinna med fart i, och kanske var det som fick henne att lämna byn så pass tidigt som hon gjorde. För hon flyttade till Tyskland redan som om hon var 16 eller 17-åring. Sen då vidare till Sverige och livet hon har levt där. Medan hon etablerade sig på våra breddgrader och skaffade ny familj i Sverige. Ja, då var ju hennes bröder och hennes pappa och alla de andra kvar här. Och detta, ja, men ända fram till det att de jugoslaviska krigen nådde hit. Och det var ju en fasansfull tid. I dessa områden. Det var ju massakrar som begicks, det har vi redan berättat om. Det var ju så att nästan hela familjen som bodde här tvingades fly ner mot kusten och säkerheten. Zlatans morbror stannade och en då av hans kusiner, Stipes storebror, ingick i det militära försvaret. Men huset förstördes. Och det innebar ju då att huset där Zlatan en gång hade lekt, huset han besökte då han återvände hit med både sin mamma och sin pappa. Šefik var ju också här någon sväng. Ja, det huset finns inte längre. Det skadades för mycket under kriget och de fick bygga upp en ny kåk på andra sidan. Men det gjorde de med glädje, för det var ju ett evigt påpekande om att varje man ur varje generation minst han ska bygga ett hus med sina egna händer. Och det faktum att de då byggde upp en ny kåk, ja, det behövde inte vara världens största belastning. Det trivdes som ganska bra med att få göra och hade de ju fått fin snurr på ägorna där borta. Du, Stipe är ju inte medietränad på något sätt, men Nej. Han kommer in med den här bananlådan med alla foton, sätter sig ner på huk och börjar liksom gräva fram de här bilderna på när Zlatan var här när han var liten och de tillsammans. Det var otroligt. Ja, då känner man att det här vill jag höra mer om. Kom igen, Stipe. Ja. Visa vad du har. Berätta bara. Och han berättade ju om de där besöken när han och Zlatan hade röjt runt på ängarna och åkrarna. Inte så mycket fotboll, mest liksom hästridning och konkande av vattenmeloner och klättrande i träd och vad det nu mer var. Men väldigt ljusa minnen från det som har tycks ha varit en väldigt lycklig tid. Det är liksom barndomsminnen som Stipe verkligen håller nära sig. Och därför är det ju synd att behöva konstatera då att deras relation inte längre ser ut på det sätt som den en gång gjorde. Och där, det kändes ju som att han verkligen hade tänkt vad han skulle säga där. Han tog oss ifrån hur det började, varför det blev som det blev och då fram till idag där han någonstans vill bygga en bro. Ja, och det är ju väldigt ofiltrerat och väldigt naket. Och det är nästan så att vi kan känna att det där är kanske privata familje- och släktangelägenheter. Vi behöver kanske inte gå igenom varje detalj om vem som sa vad och hur det landade och inte landade. Men det var ju viktigt för Stipe att jag vill att hela den här historien ska berättas. För det finns ju skuld i att det har skurit sig hos oss också. Det var ju väldigt noga med att påpeka att hans pappa hade pratat lite bredvid mun vid något tillfälle. Det hade gjort att Zlatans mamma blev upprörd och det var ju någonstans kärnan till att det då hade skurit sig mellan de olika delarna av släkten. Men för oss kan ju det vara ganska mycket saksamma. För oss är det ju inte viktigt att reda ut de grejerna. Men det som känns betydelsefullt, det är ju det där med att Stipe vill närma sig en försoning. Och det var ju ännu viktigare för honom än vem som gjorde vad och liksom vad som har hänt och sådär. Att det vore jättetrevligt att få en relation till Zlatan igen. Men han
alla andra måste ju förstå att det handlar inte om pengar. Det handlar inte om berömmelse eller strålglans att sola sig i. De har det bra här, de odlar, de har boskap, det går ingen nöd på dem. Och gång på gång, se till att verkligen berätta att det inte handlar om pengar. Så vad handlar det om då? Ja, men det handlar ju någonstans om att läka släkten och återknyta till de där barndomsminnena när allt var ljust och framtiden låg för dem och kriget hade inte kommit utan världen låg öppen. Den känslan, de minnena, märker ju ha väldigt stor signifikans för Stipe, säkert för flera i den utvidgade familjen också. Och det är inte konstigt, det är ju väldigt begripligt att man någonstans vill försona, läka och ena familjen så att den håller ihop. Och ja, de är fortfarande unga. Stipe är ju jämnårig med Zlatan och de är 41-42 år gamla. De har ju mer än halva sina liv framför sig, så de har ju mycket fint framför sig ifall de bara lyckas hitta en väg och kommunicera och nå fram till varandra igen. Det som genomsyrade allt också, Erik, det är ju den här mentaliteten. Ja. Alltså attityden som finns i den här släkten. Ja, och som han själv säger, att hade jag varit i Zlatans skor så hade jag reagerat som Zlatan gjorde. När jag och min pappa, Zlatans morbror, kommer till den här matchen vid det där hotellet i Zagreb. Och Zlatan reagerar lite fientligt mot dem. Jag hade gjort samma sak. Hade jag varit i Zlatans skor så är det så jag hade agerat. Och det finns ingenting i hela det här skeendet, i deras relation, som inte Stipe förstår. Han fattar exakt hur det har blivit för att de känner. Han kände i alla fall igen sig i Zlatan. Och han sa ju det att här kring folk kallar honom för Zlatan, bara för att han beter sig likadant, han för sig likadant, han agerar, han reagerar. Det kände likadant. Vi också direkt. Och det kände vi att vi fattar vad du menar, Stipe, det gör vi absolut. Och du är till sist bara, fotbollen är ju central också för dem. Mm. Alltså Stipes son spelar fotboll, de var på Hajduk Split igår, samma match som vi, alltså bara några rader nedanför oss. Samma sektion, vi gick ju förbi Stipe och hans son med 100% säkerhet. Tänk om vi hade vetat, men det får bli nästa gång. Men nu är det ju, precis som du är inne på, det är känslan av att här finns det en cirkelslutning. Zlatans söner spelar fotboll. En av dem är i precis samma ålder som Stipes son som spelar fotboll. Det är klart att vi kan titta på utifrån och vilja ha vårt lyckliga filmslut då sönerna, barnbarnen då i det här fallet, också får stå där borta på gården här i Pyrkos och bygga sina, ja, om inte barndomsminnen, så i alla fall minnen tillsammans som unga vuxna. Och vi har fått vårt slut här. Ja, och det var en fantastisk plats att besöka, en härlig by på jorden och ja, karaktärer man inte kommer glömma utan som man kommer ta med sig. Det var ju många historier Stipe hade. Ja, ja. Men det var en som utmärkte sig, kanske lite mer än de andra. Ja, du gillade nästan den bäst. Du gillade den så mycket att innan vi lämnar Pyrkos känner du att vi måste delge tittarna vad som egentligen hände med detta, som då var det allra första huset familjen byggde när de slog ner sina bopålar här ikring. För att det här ska ju då Zlatans mamma Jurka på något sätt har bränt ner. Ja, Stipe säger det lite så i förbifarten, och sen brände Jurka ner det här huset och så fick vi bygga ett nytt. Ja, hon brände ner huset. Ja, det kanske var en olyckshändelse, men ja, du vet hur det är. Ja visst, så kan det ju bli ibland. Men även här såg ju Stipe hur cirkeln skulle slutas. Ja, han gick runt här och han kände ju själv nostalgi, och han kände själv att det här borde jag ta tag i och renovera, restaurera, bygga upp igen. Men förresten, vet ni vad som vore ännu bättre? Ja, vadå Stipe, vad tänkte du? När Zlatan kommer tillbaka hit, för det kommer han såklart att göra en dag förr eller senare, då kommer han gå runt här och då kommer han bli så förälskad i den här kåken att han kommer se till att bygga upp den igen. Och absolut Stipe, vi gillar som sagt våra lyckliga filmslut, och här är det du som har skrivit det, så vi låter Stipe vara regissören som sätter punkt för den här släkthistorien.